Varför kom hon egentligen? Vad väntade hon sig av ett återseende efter 7 år? Vad väntade hon sig? Och vad väntade Eva sig? Slutar man aldrig vara mor och dotter? En mor och en dotter. Vilken fruktansvärd kombination av känslor och förvirring. Förstörelse. Allt är möjligt. Och allt sker i kärlekens och omtankens namn.